vi ska fortsätta fungera och vi ska bedriva den verksamheten som andra behöver och inte minst då den egna befolkningen. Välkommen till del 5 och höjd beredskap. Solen har gått ner och det är höjd beredskap och vi hoppar direkt till högsta beredskap. Krigsplacering och kommunens organisation för krig har börjat gälla och fullmaktslagarna är aktiva. Men frågan är, vem är det som bestämmer att det är höjd beredskap eller högsta beredskap? Ja, det är bara regeringen som kan göra det. Och där måste man ju då vara vaksam så att man inte får ut besked från någon annan som utgör sig för att vara regeringen. Så här är det otroligt viktigt att det sker på ett korrekt sätt. Och sen är det ju också den här situationen att om man inte kan få kontakt med regeringen, vad gör man då? Det är sådana här grejer som kan vara svåra. Mm. Men regeringen är det man behöver ha koll på och att de då kommunicerar ut detta förhoppningsvis i så god tid som möjligt. Och skulle de vara oförmögna att göra det, då är det som sagt vi pratar om innan med beredskapslarm som kan hända då. Regeringen är de man ska rikta sig till. Ja. Om någon annan säger någonting om det så ska man inte lita på det. Just, och då meddelar genom den här Hesa Fredrik? Till nej, Hesa Fredrik säger bara beredskapslarmet. Ja. Det får man vara noga med. Alltså, utan det kommer ju gå ut på andra sätt till alla myndigheterna och även då antagligen med tanke på hur vi har hanterat de senaste kriserna direkt via media. För lagstiftningen säger att regeringen får beslut eller får kommunicera det på det sättet som den väljer. Mm. Och det vet vi ju inte i dagsläget exakt hur det ska se ut. Mm. Men troligtvis så kompletterar man ju sina olika kommuniker oavsett om det är sociala medier eller på vilket sätt. Att man kompletterar med de klassiska tv, radio, de här kanalerna man alltid ska lyssna på via krisberedskap. Jag nämnde det innan om fullmaktslagar och vi har pratat om det innan också under dagen. Vi har ju en jurist här. Lagar och fullmaktslagar. Kan vi reda ut lite vad det handlar om? Det man kan säga generellt om fullmaktslagarna är att det är ett antal lagar som är färdigbakade. De är beslutade av riksdagen. De flesta för ganska länge sedan. Och de är liksom ready to go vid behov. Så att, skulle det vara så att man kanske ska påpeka det också för att ibland när man pratar om höjd beredskap som är det blir lätt snurrigt eftersom det är ett paraplybegrepp för olika nivåer och så vidare. Men man kan ju kanske förtydliga att alltså beredskapslarm är ett sätt att förkunna att högsta beredskap råder. Det är inte en speciell nivå eller så utan det är ett sätt att göra det och det är för också med sig det att till exempel ett antal fullmaktslagar automatiskt träder i kraft. Det är liksom ett snabbläge in i högsta beredskap kommunicera det. Men det är som du sa, det är ett sjok av lagar, men vilken skulle du säga är viktigast för en kommun att syftet med de här lagarna är att de ska ge regeringen och myndigheter större flexibilitet. Alltså det är viktigt att förstå varför de träder i kraft så att man kan agera snabbare och kan tillgodose de behov som uppstår. Och när det inte är högsta beredskap eller beredskapslarmet har gått så får regeringen besluta om att de ska träda i kraft i den mån det anses behövligt naturligtvis. Mm. Men ändras alla de lagarna som gäller i en kommun i vardagen, de fortsätter gälla i höjd beredskap också. Så de ska se till att skolorna fungerar. Yeah. Barn ska utbildas. Ja, yeah. Kan man säga. Det här innebär inte att vad ska man säga, den befintliga lagstiftningen påverkas inte mer än nödvändigt av höjd beredskap. Utan grundutgångspunkten är att lagar fortsätter gälla. Det är en tuff situation. Ja, det är det. Det kan det. Någonting som ligger i de flesta kommunernas intresse där är räddningstjänst. Alla kommuner i Sverige har det ju. Även de har ett visst ansvar under höjd beredskap och deras arbetsuppgifter förändras under höjd beredskap också. Bland annat till att man ska upptäcka, utmärka och röja farliga områden. Man ska indikera och sanera till exempel mot kärnvapen och kemiska stridsmedel. Och det är ju helt nya uppgifter som kommer till räddningstjänsten som de måste bemanna upp också. Kanske genom krigsorganisation och bemanna sin personal på det sättet genom krigsplaceringen till exempel. Vad finns om det, Marcus? Det är ju en helt egen bransch med helt egna nya saker. Alltså man får ju inte glömma det här då att
till att börja med så är ju i fredstid så är detta en kommunal verksamhet. Och här är det ju att skydda befolkningen till stor del och hjälpa kommunen att fortsätta fungera trots att man har rasmassor och liknande som ligger. Och inte minst de här farliga objekten som kan vara kvarliggande bomber som inte har exploderat och så. Och det är väldigt resurskrävande och skiljer sig ju från den ordinarie räddningstjänsten ganska ordentligt. Och blandar man också då in det här med indikering och sanering av farliga ämnen så är det en helt annan utmaning. Och den behöver ju utvecklas väldigt mycket och den processen har ju startat igång. Och här har ju Länsstyrelsen en roll för att det bedrivs ju då statlig räddningstjänst i höjd beredskap också. Så det här samordningsansvaret vi har är väldigt viktigt och vi behöver att alla deltar i arbetet och den processen är igångsatt. Så man får vara beredd på att göra andra saker än sitt vanliga jobb helt enkelt? Ja, och räddningstjänsten behöver förstärkas väldigt mycket. Ja. Det är en väldigt stark nyckelkomponent i ett befolkningsskydd. Men Försvarsmakten har ju behov också. Det vill säga att de har ju inte allting själva längre utan de behöver hjälp av civilsamhället. Är det någonting kommunen ska vara beredd på att ge upp? Bilar, diesel, vatten? Ja, vad de ska ge upp till Försvarsmakten på det sättet, ja. det kan jag inte svara på rakt av här. Men man måste ju definitivt vara beredd på att stötta Försvarsmakten. Mm. Och det kan ju gälla en rad saker. Som förut sköttes av trossan. Men ja. det kan ju vara storkök man behöver ställa till förfogande. Det kan ju vara att man behöver förse med mat, tak över huvudet. Mm. Men militärens närvaro kan ju påverka på en mängd olika sätt, tänker jag. Även om man inte befinner sig i den specifika kommunen så kan ju stora transporter påverka flödet i kommunen. Det kan påverka att det blir spontan utrymning eller att man får inrymma personer som rör sig bort från områden där det blir mer militär närvaro eller annat. Så man kan ju påverkas både av att behöva stötta Försvarsmakten som befinner sig i kommunen men också bara av logistiken runt omkring. Det finns andra lagar också som har höjd beredskap i sina uttryck eller i sina texter utan att vara en fullmaktslag. Vi har något som heter begravningslagen. Där folk, ja, när de dör ska de begravas. Och det är trossamfunden som är ansvariga för det. Och LEH så står det någonting om krigsfångar som kommunen ska ha kontroll på också med det. Eller hur? Vad finns det mer? Det låter ju som det är hur mycket som helst från kommunen har koll på. Jag har inte full koll på detta område, det tror jag inte någon har egentligen. Mm. För det finns väldigt många lagar som vi tidigare har varit inne lite grann på. Så, alltså land ska ju med lag styras även under krig. Så ja. Att, det är viktigt att liksom inte bortse från allt det befintliga naturligtvis. Mm. Tanken med fullmaktslagarna är att de ska ju snabba upp processerna och förkorta kanske då i sammanhanget onödig byråkrati och onödiga vändor såklart. Men visst är det så. Jag menar, jag bara kommer att tänka på, vi har ju en fullmaktslag som rör möjligheten att reglera rätten till exempel till semester och föräldraledighet och så. Mm. Å ena sidan. Men sen å andra sidan har vi ju till exempel arbetstidsförordningen, tror jag den heter, som ju då specifikt anger vad som gäller vid höjd beredskap och att det finns liksom en gräns för hur mycket man kan pusha sin personal till exempel. Så att det är ju en ständig, de här lagarna jobbar ju ihop. Mm. Fullmaktslagarna ska ju inte gå in och på något sätt döda det befintliga utan det ska komplettera och vid behov skala bort det som man uppfattar som mindre nödvändigt. Mm. Men Marcus, beredskapsdirektör som sista fråga, hur ska kommunen reda ut det här? Överenskommelser och fullmaktslagar och vanliga lagar som gäller. Sen ska allting fortsätta ändå. hur ska man då göra detta väldigt enkelt? Alltså jag tycker ju att det mesta man behöver kunna för att fortsätta bedriva sin verksamhet, det kan man. De här reglerna som vi pratar om nu och att det blir ett annat läge.
det ändrar ju egentligen inte grunduppdraget. Att vi ska fortsätta fungera och vi ska bedriva den verksamheten som andra behöver. Och inte minst då den egna befolkningen. De svaga i samhället, de som behöver fortsätta känna att de har en skola att gå till. Och barnomsorgen, inte minst att andra samhällsviktiga verksamhet kan fortsätta fungera. Men samtidigt så är det ju så att man kan få stöd kring de här frågorna från Länsstyrelsen. Och vi hjälper ju väldigt gärna till. Och vi kommer ju fortsätta det här arbetet med att stötta. Men här har man också ett eget ansvar, tycker jag. Att man helt enkelt måste ibland be om hjälp också. Så att vi vet vad man behöver där ute. För en del är bra på en del av kakan, väldigt bra på den. Och andra är bra på en annan. Och då är det olika saker som man så att säga behöver hjälpa till med. Så lite grann det här keep calm and carry on är viktigt. Men att man då tänker att hur gör jag då detta när det är svåra förhållanden. Det är egentligen inte mycket krångligare än så. Och sen den här flexibiliteten, att man måste vara beredd på att det kan komma lite oväntade puckar också. Staten kommer att bli bättre och bättre på att styra det här. Men just nu så är vi på den nivån att grundförmågan behöver upp. Och den kan nästan alla jobba med. Tack för ert deltagande idag. Tack så mycket. Fantastiskt spännande. Jag vill också tacka er som har deltagit och tittat på det här. Den här diskussionen ska ses som ett komplement till en presentation som era beredskapssamordnare i era kommuner har fått skickade till er. Och med det sagt så vill jag tacka för ert deltagande. Mer information om beredskap och civilförsvar hittar du i det brev som generaldirektören för MSB, Charlotte Petri Gornitske, har skickat till ordförande i Sveriges kommunstyrelser och till kommundirektörer. Där ger hon en kort uppdatering av arbetet med att utveckla ett modernt civilt försvar. I brevet finns en lista med länkar till vägledningar, utbildningar, checklistor och annat stöd. Det stödet kan ni hitta på MSBs hemsida.